Idag är det dags för ett enkelt släkte, bandmossor, som bara har 4 arter just i Sverige. Så bara 4 arter att få kläm på, och de är dessutom enkla att skilja åt. Så det är ett jättebra släkte att börja med om man ska lära sig levermossor. Och vi börjar med den allra vanligaste arten som heter bandmossa helt enkelt. Den är den minst kräsna av alla 4 arter i Sverige. Och den mest utspridda, det är den enda som förekommer i hela landet. Även om det är lite glesare förekomster längre norrut. Ja, och förutom sådana här jättefina nyckelbiotop med hög luftfuktighet så kan den faktiskt förekomma i områden med lägre luftfuktighet, mer exponerat på trädbark i skogsbrynen till exempel. Så den minst kräsna av alla 4. Och det är de här ljusa fläckarna direkt på sten, men även där. Och dessutom så växer den på träden här. Både de grova träden på mer skrovlig bark, men även de slätbarkiga klena träden gillar den. Så ganska många olika substrat, förutom kanske direkt på jord. Det brukar den inte växa på. Men sten och bark av olika slag. Och här har vi fina bestånd att titta på det här jättestora stenblocket. Och ja, om man skulle fråga en nybörjare hur föreställer du dig en mossa, så tror jag inte att de hade tänkt på såna här platta anonyma fläckar på berg, utan kanske snarare något så här fluffigt och buskigt längre ner. Men det är en mossa, och det är en levermossa. Och det ska vi prata om lite mer snart vad det innebär. Men de här fläckarna, de är delvis ganska hårt tilltryckta mot underlaget eller substratet som vi också kallar det. Och den heter bandmossa just för att den består av tunna band. Jämnbreda, långa band som är gaffelgrenade. Och detta är väldigt typiskt för alla bandmossor. De här banden har dessutom i mitten något som heter midribba. Det vill säga ett streck som går genom hela bandet. Rakt genom mitten så att säga. Ja, så kanske ingen typisk sån där mossa som en nybörjare skulle föreställa sig en mossa. Men ändå en mossa. Och förutom de här hårt tilltryckta fläckarna som man kan påträffa både på sten och bark, så finns lite mer fluffiga delar. Här och sen till och med det här. Och detta är faktiskt samma art. Och detta är väldigt förvirrande för många nybörjare. Jag har hört folk jämföra detta med platt fjädermossa till exempel, som också bildar sådana här våningar eller takplattor. Men det är faktiskt samma art. Det är precis samma art som det här. Och jag vet inte exakt vad detta beror på, att den har 2 sådana olika utseenden. Det är kanske så att den liksom försöker nå ut mot ljuset från underlaget. Men i samband att den bildar sådana här våningar eller takplattor, så är det ofta så att banden är mycket, mycket klenare. Så om ni jämför här på sidan i kanten där banden koloniserar nya områden, sprider sig, så är detta mycket, mycket klenare. Det är svårt att fatta att det faktiskt är små band där i den här gröna massan. Men det är det. Så det är lite intressant och förvirrande och frustrerande för nybörjare. Men det är jättebra att veta att arten kan se så här olika ut. Och detta gäller för många mossor faktiskt. Här kan vi titta på den på ett annat stenblock. Den är också
bildar sådana här kaskader. Men här är banden lite större. Men kortare än de där hårt tilltryckta spridande band. Ja. Men nu ska vi ta och titta på den ännu närmare. För på undersidan är det lite roliga saker att titta på. På undersidan av bålgrenar. Här har vi bandmossa på väldigt nära håll. Och ni ser bålens struktur väldigt tydligt här. Det är en smal midribba i varje bålband. Banden är gaffelgrenade. Och de är sådär halvgenomskinliga. Och här till exempel där grenen ligger lite mindre plats så ser man att det finns hår på undersidan. Och hos den här arten så är de jämnt fördelade på hela undersidan av bålen. Och sitter där huller om buller lite överallt. Men de kan ofta ramla av och inte finnas alls. Men på vissa band här så ser ni från undersidan av bålen så skymtar det fram små runda strukturer. Och dessa är hanstrukturer med anteridia i. Och de sitter där på undersidan och den här arten är då skildkönad. Vilket betyder att vissa plantor har bara hanar och andra plantor har honorgan då. Så det här är hanplantor. Och om man vänder på bålen och tittar på undersidan så ser man delvis tydligt de där håren jag pratade om. Men bara på vissa grenar är de tydliga. Och man ser att de här handstrukturerna, anteridierna, eller strukturerna som innehåller anteridierna rättare sagt, att de är som två ihopslagna bollar med ett streck i mitten. Här är då ett exempel på grenar som har väldigt, väldigt tunna utskott. Och de kan ramla av och ge upphov till nya plantor, så det är ett sätt att föröka sig asexuellt. Och här, den här lilla igelkotten, det är en kapsel på gång. Men vi flyttar till en annan planta här där det är mycket mer honorgan. Honplantorna är svårare än handplantorna att identifiera i fält, i alla fall innan kapslarna har dykt upp. Men för att det ska bli några kapslar måste spermcellerna från handplantorna hitta till honorganen på andra plantor och befrukta äggen som sitter där inuti. Och de här honorganen hos släktet bandmossor, de är som små håriga fickor. De går att se i lupp. Men vill man titta exakt hur de ser ut så är det bäst i stereolupp eller till och med mikroskop. Och där inuti sitter arkegoner, honorgan med äggen. Och när de har befruktats, då gror det kapslar. Och här har vi kapslar i olika utvecklingsfaser. Här är en väldigt så här svart glänsande på ett skaft. Men den yngsta jag hittar här,
det är den här gröna igelkotten. Oj, korparna har blivit lite uppspelda här. Ja, den gröna lilla igelkotten, det är en väldigt ung kapsel som fortfarande är grön och den är omgiven av en skyddsstruktur som heter på engelska stem calyptra och har ingen bra översättning på svenska egentligen. Men oavsett vad den heter så hittar ni såna här igelkottar så vet ni att det är honplantor. Och de mognar då och blir så småningom mer och mer bruna. Och till slut så spricker den här håriga strumpan i spetsen. Och släpper fram en fin glänsande kapsel. Klotformig kapsel. Som blir så här snygg brun strax innan den spricker i 4 flikar för att släppa ut sporer. För det är så levermossorna gör just. Andra mossor har kapsel med lock och peristomtänder. Men just levermossor då har de här klotformiga kapslar som spricker i 4 flikar. Och när vi tittar på sådana här kapslar som har spruckit så ser vi de här flikarna ganska tydligt. Och sen så sitter det en del fluff där. Och fluffet innehåller både sporer och speciella spiralvridna celler som heter elaterer som hjälper med sporspridningen. Och nu ska de här sporerna blåsa iväg med vinden och förhoppningsvis landa någonstans trevligt och gro och bli nya plantor. Som har gener både från mamman och pappan.